vilka punkter skär grafen till funktionen koordinataxlarna. Och jag ritar lite snabbt upp koordinataxlarna. Här har vi x-axel, här har vi y-axel. Och så skriver jag skärning med, kan börja med x-axeln. Och när jag skär x-axeln så är värdet för y alltid 0. Så skärning med x-axel, där är y lika med 0. Så jag sätter den här lika med 0. Så 6 parentes x minus 2, x minus 9 är lika med 0. Och då måste en av parenteserna vara 0 här. Så jag får då att x1 är lika med 2 och x2 är lika med 9. Så vi skriver då svar. Skärning med x-axel i punkterna. Och då har vi x-värdet 2, y-värdet 0 och x-värdet 9, y-värdet 0. Sådär. Och skärning med y-axeln i punkterna, eller i punkten, för det blir bara en punkt då. Och när jag skär y-axeln här så är värdet för x 0, så då skriver jag skärning med y-axeln, då är x lika med 0. Så jag får 6 parentes 0 minus 2, 0 minus 9. Så där, så här då, så får jag ett ganska stort nummer då. Vi ser vad det här blir. 6 multiplicerat med minus 2 multiplicerat med minus 9. Så där, lika med. Och så sen har vi då 6 gånger 9, det blir 54. Och det blir, eftersom det är positivt och det är negativt, så blir det minus 54. Och sen ska jag multiplicera det med minus 2. Ett negativt tal multiplicerat med ett annat negativt tal, det blir positivt. 54 gånger 2, det är 108. Så skärningen med y-axeln sker när x är lika med 0 och y-värdet 108.